härligt väder. Ja, skönt. Himad Khalil, hur är läget med dig? Det är bra. Det är bra tycker jag. Härligt väder och bra träning idag. Bra planer. Så. Ja. Inget att gnälla över. Du har ju varit med på ett antal försäsongsläger i olika länder och sådär. Betygsätt det här lägret? Väl godkänt. Tycker det är, speciellt matchplanen där är fantastiskt. Så, ja, det, allt är kanon. Den här planen var någon sorts hybrid, gräs och någon plast under. Jag tyckte det såg ut som att den inte studsade lika och gick lika fort som på plastgräs. Det är 30% konstgräs tror jag, eller något sånt, och så 70% gräs. Jag tror det ligger en gräsmatta, eller konstgräs, och så växer det, har de planterat in lite gräs, så växer gräs. Ja. Riktigt bra. Kanske framtida hemmamattan kanske, om några år. Borde du gå och fixa i Sverige kan man tycka? Ja, de testar nog någon ny i Borås tror jag. Kristianstad skulle också ha det. Du fick lite speltid där sist mot Östersund. Du känner helt frisk nu? Ja, absolut. Det är väl, när man har varit sjuk så tar det några dagar innan man hittar flåset. Idag var nog den bästa dagen, så det kommer dag för dag. Så vi får se matchen. Det var väl någon kvart 20 minuter du fick spela. Vad säger du om din insats? Nej, kvartsfyr, men man hinner inte så mycket. Det viktigaste var för mig att bara känna glädje och spela match igen och känna på bollen lite. Även om vi inte hade den så mycket, så när man väl fick den, att jag var nära att göra mål också. När skjutringen har. Det kom. Ja. Vilka delar du rum med här på lägret? Det är alltid Marner, Smadrasson. Ja, ända sedan Helsingborgs. Ja, så det. Nej, han kom i. Idag, han är lite jetlag, så han vaknade mitt i natten och väckte mig. Och han var helt förstörd. Så det är lite kul. Okej, så ni somnar tidigt ikväll då? Ja, det tror jag. Hoppas jag. Ja. Jag var ju uppe och tittade på er camp där. Det är ju en gigantisk anläggning. Ja. Men finns det något att göra mellan träningarna? Har du sagt att du har klättrat över, eller? Har du sagt det? Nej, det behöver vi inte nämna. Det var för långt att gå runt, så vi var tvungna att ta muren. Ja. Men finns det saker att göra utanför fotbollen? Ja, men där är lite paddel och lite tennis och basket och pingis. Där är en lite del, men man gör ju inte, vi brukar mest sitta på rum. De flesta rummen delar ju 4-4 och 6-6. Så man brukar väl sitta och spela lite kort och lite spel och någon sitter och kollar film. Och vad har du Arno gjort för att bara få två? Ja, han kom i går kväll, så vi har inte hunnit. Vi har bara suttit och snackat om hans läger liksom och så. Ja. Och sen så var vi inne lite hos grabbarna och spelade lite poker. Ja. Jag tänkte på vad ni har gjort för bra för att få tvåmannarum istället för sexmannarum. Jag vet det, vi har nog bara haft, jag tror inte de vet om det där bak. Säger inget. Nej, de tror att vi är 4 eller 6. Ja. Ingen behöver veta det. Hur är krubbet då? Är det någon sorts buffé som vanligt? Funkar först 2 dagar, men sen brukar man tröttna på det. Så är det oftast när man är på sådana här läger. Då har man oftast gått igenom allting? Ja, jag såg på Måns att han tyckte att det började bli tråkigt. Så match imorgon igen, skulle du vara redo för 90 tror du? Pallar du det? Alltså, man behöver spela så mycket matcher som möjligt för att komma ifrån. Sen får man se hur mycket man orkar. Men ja, vi får se hur Boss har tänkt här. Det är kul att spela match och försöka hitta tillbaka. Alla vill spela matcher, så är det.